heter Maria Enotricka och jag är informationschef på Mikasa Fastigheter. Det är ett kommunalt bostadsbolag som det ägs helt och hållet av Stockholms stad. För det första så har vi ett uppdrag från Stockholms stad som heter den sociala dimensionen. Att vi ska se på hela boendet för de äldre. Vi har gjort dem tillgängliga så att man kan komma ut med rullator och rullstol. Det är det ena, men sen har vi satt upp träningsredskap för de som behöver lite mer avancerad träning. Att ska träna armar och balans och benstyrka. Man får både hjälp av personal och på egen hand. Tanken med redskapen är att man ska kunna göra det själv utan att göra illa sig eller skada sig eller träna fel. Jag tror att vi kommer att se mycket mer av träningsredskap och hälsoträdgårdar i framtiden. Det är otroligt populärt bland de äldre. De blir jättefina och de är väldigt genomtänkta på alla nivåer. Både med årstidsväxlingar, lukt och smak. Och också att varje litet moment ska ge någon typ av träning. Och böja sig eller kliva upp eller bara gå ut och gå. Trygghet är en otroligt viktig sak för äldre personer. Och vi har trygghetsinventerat alla våra fastigheter. Och då har vi bland annat tittat på buskage som vi har klippt ner. Och vi har ökat belysningen. Vi har tagit bort eventuellt klotter. Vi har ljusat upp så att det ska kännas tryggt att vara ute. Det är nyttigt att träna, men det är också nyttigt att komma ut. Det är viktigt att komma ut. Och det är viktigt att röra sig för välbefinnandet.